Tjena, jag heter Stefan och jag håller på med Rulsås Rugby. Och jag tänkte att ni ska få haka på in i vår föreningsförråd där vi har vår rugbyutrustning. Vi bedriver inte bara Rulsås Rugby i vår förening utan även frame running. Och vi har samma förråd. Och det gör det ju extra kämpigt då, för den här utrustningen vi har tar väldigt mycket plats. Vi ser ju fördelar med att låna ut vår utrustning till fritidsbanken. Dels får vi ju bättre spridning så att fler kan testa på våran idrott. Vi får ju mycket mer utrymme i vårat förråd. Och vi tänker någonstans att om våra rugbystolar blir mer synliga i fritidsbankens lokaler än i vårat förråd, så finns det ju möjlighet för fler att hitta till våran idrott och kanske börja med den till slut. Det hade varit fantastiskt. Svenska Rulsås Rugbykommittén har ju ett antal rugbystolar att låna ut till nybörjare. Några av dem tänker vi att vi lånar ut till fritidsbanken. Men innan det så märker vi upp dem med vem som äger dem. Och en QR-kod som man lätt kan skanna av och hitta till våran idrott.